Då tänkte jag säga lite grann om vad händer med skrift idag. Och det händer ju extremt mycket i vårt samhälle. Vi lever ju i en extremt föränderlig värld och just idag så behöver man inte förklara någonting kring det här. Vi har ju en väldigt stor rörlighet. Vi förflyttar oss fysiskt väldigt mycket. Det är inte bara flyktingarna som förflyttar sig utan vi alla förflyttar oss väldigt mycket över hela världen. Vi förflyttar oss mycket längre och det gör ju att vi kommer i kontakt med människor som använder andra språk och vi kommer i kontakt med andra former av skrift än de vi är vana vid. Och vi förflyttar oss även digitalt. Och särskilt texter förflyttar sig väldigt mycket, mycket digitalt. Vilket gör att mycket av det som skrivs i ett sammanhang, det läses sen kanske i ett helt annat sammanhang. När texter förflyttas så ändras de sammanhang som de befinner sig i. Och det är något man behöver tänka på. En text, hur välskriven den är, så är den ju, finns den ju i ett sammanhang. Även en roman är ju skriven i ett visst sammanhang. Och när den förflyttas, eller när texter förflyttas via digitala medier eller sociala medier, så ändras ju också det sammanhang de befinner sig i och då får de en annan betydelse. Och det påverkar både texter och vår tolkning av texter. Och sen är det ju så att det här med flerspråkighet, det är någonting som ökar. Och även multimodaliteten, vilket betyder att texter blir mycket mer komplexa. Både att flerspråkigheten kommer in i texter, att texter översätts eller skrivs i ett språkligt sammanhang och sen läses i ett helt annat språkligt sammanhang. Kanske via Google Translate eller Bing eller någonting och så läses någon väldigt konstig version. Jag har till exempel en vän på Facebook som skriver på ungerska kan jag avslöja, jag tror inte hon är här idag. Och hon skriver så intressanta saker så jag slår upp det med Bing eller Google Translate och så får jag någon konstig version så försöker jag gissa mig till vad hon skriver. Ibland kanske det stämmer, ibland inte alls. Och multimodaliteten påverkar ju också våra texter och särskilt då våra barns och ungdomars uppväxt. Att man kanske inte sitter en person och skriver en text eller läser en text utan man är flera personer i ett sammanhang. Man skriver tillsammans, man använder skärmens alla möjligheter med gardiner och klickmöjligheter och allting. Så det här med bara papper och penna eller bara bokstäver, det är så mycket mer komplext. Och det här gäller i allra högsta grad de människor som förflyttar sig och som flyr. Jag tror att väldigt stor del av de som flyr idag försöker att ha mobiltelefoner till exempel. För att de är väldigt betydelsefulla när man förflyttar sig i osäkra sammanhang. Och då är det väldigt ofta så att man använder kanske textmeddelanden för de är säkra, det är lättare att veta att det kommer fram. Det är svårt att få det här med att ringa IRL, att få det att i tid, liksom, att få det att fungera. Så att digitala medier, mobiltelefoner och även då internet får ju en enorm betydelse för människor som förflyttar sig så att man splittras, familjer, släktingar, anhöriga, vänner hamnar på olika håll. Och då får de digitala medierna väldigt stor betydelse och då är det skriften som är ett väldigt viktigt sätt att kommunicera där. Även om det finns telefon och Skype och så vidare så skriften får väldigt stor betydelse. Och man skapar nya nätverk med släktingar, bekanta och vänner och så vidare just för att hålla den här lokala närheten som man hade innan och försöka hålla kvar den så kanske den finns i form av ett nätverk nu istället. Men de enskilda personerna kanske finns spridda över hela världen. En annan stor skillnad är just det här att allt fler kan publicera sig offentligt via skrift. Alltså vi behöver inte gå långt tillbaka i tiden. Då var det ju strikta regler för vem som fick komma till tal skriftligt. Först så skulle man vara utbildad, man skulle vara utbildad journalist och det var lång utbildning och svårt att komma in. Och sen så skulle texten granskas och redigeras och så vidare. Så det som kom ut i skrift var någonting man skulle kunna lita på att det här var standardspråk, det här var officiellt, innehållet var tvättat och språket var tvättat och rengjort från alla orenheter och så vidare. Och så är det ju inte idag.
Folk kan publicera sig på offentligt via digitala medier på ett sätt som aldrig har sett förut. Jag tänker på att jag har en bekant sedan ungdomsåren. Hade väldigt svårt i skolan. Han gick väl om några klasser och sen var det väl inte så mycket mer med det. Jag vet, tror inte att han kunde läsa och skriva när han gick ut skolan. Idag är han i min ålder, närmar sig pensionsåldern. Han är ute på Facebook. Han skriver varje dag och berättar saker där. Han har ju fått en skriftspråklig värld som aldrig har funnits under hans liv. Och det gör ju att vi ser skrift som vi, av ett slag som vi inte såg förut, med massor med oregelbundenheter och stavfel och så vidare och sånt där som vi kanske, vi som lärare, inte riktigt gärna vill se. En lite rolig effekt som jag ser hemifrån, där jag kommer ifrån, jag vet inte om ni hör att jag kommer norrifrån, jag kommer från Ångermanlands kust. Och vi har en ganska speciell dialekt, just där jag kommer ifrån, en dialekt som vi använder sinsemellan, men vi skriver den aldrig. Vi har aldrig skrivit den. Vi skäms inför er andra när det gäller din dialekt. Vi försöker avslöja. Försöker på alla vis prata så att ni inte ska förstå att vi har den dialekten. Och vi vill inte att ni ska höra den. Och så här, vi tror att ni ser ner på oss. Så att vi känner oss ganska mindervärdiga i dialekten. Den skriver de på Facebook nu. Och det tycker jag är så fantastiskt. Helt plötsligt så bara kommer den där. Och det är ingen som har, det är ingen politik, det är ingen som någon har sagt att nu ska vi ha så. Helt plötsligt så skrivs den. Och det har vi aldrig gjort förr. Så att det händer en massa saker med skrift. Och det här påverkar ju naturligtvis väldigt mycket våra elevers verklighet. Och det bör ju påverka väldigt mycket vad vi gör i klassrummen när vi planerar hur de ska utveckla sin skrift. Både så påverkar det vilka erfarenheter och kunskaper de har med sig och vad vi ska se till att de får med sig ut, vad det är de kommer behöva sen. Ur det här har det utvecklats nya begrepp. Och då är det bland annat, nu försöker jag inte med svenska. Grassroots literacies, ja det skulle kunna heta gräsrotslitteraciteter. Alltså sätt att använda skrift så här bland folk. Och det skulle kunna vara det sättet att skriva på vår dialekt hemma. Det är ingen som kommer från officiellt håll eller från skola, utan man har bara börjat. Det skulle vi kunna kalla för en grassroots literacy. Och många av våra elever som kommer till SFI och Grundvux, de har med sig den typen av skriftspråksanvändning. För den finns nog, på de flesta håll i världen finns det sätt att använda skrift som inte är sanktionerat officiellt och som inte kommer från skolhåll. Ofta är det här sättet att använda skrift som man kanske är van att det ses ner på. Man fnissar över det och känner sig lite generad över det. Och ett annat begrepp är det här med superdiversity. Eller heteroglossia som Bakhtin sa. Superdiversity var blommet precis som grassroots literacies. Den här enorma mångfalden. Där man blandar och använder olika språk, olika skrift, olika sätt att kommunicera, smileys, bilder också. Olika modaliteter, olika språk blandade i helt nya former. Truncated language är också ett sånt där begrepp som kommer ur det fragmenterade språk. I sammanhang där vi inte har gemensamma språk. Jag kan tänka mig när ni tar emot nya elever som har nyss kommit till Sverige så har ni kanske inte ett gemensamt språk, men ni kommunicerar ju. Jag tror att ni är väldigt bra på truncated language. Det här med, ni vet hur man kan kommunicera ändå. Man förenklar ner och använder bara substantiv och något verb och man pekar och man använder nutid. Igår du gå, imorgon du åka cykel och så vidare. Så där. Och det här och att man blandar och tar av det man har. Och det här är också någonting vi ser, särskilt bland ungdomar som lever tillsammans och har olika språk. Att man utvecklar också en stil i det här och ett sätt att använda olika språk. Och då talar man om language crossings, som då är när ungdomar lånar av varandras språk. Eller det behöver inte vara ungdomar, men det är ofta ungdomar som är så där riktigt kreativa när det gäller språk. Alltså när en engelskfödd ungdom, en yngling som kommer från engelskspråkigt hem i England, men har vänner som kommer från Pakistan och är intresserade av Bangla-kulturen. Och så den här engelskspråkiga eleven eller personen
lånar och börjar prata, använda sig av bangla termer, blandade kanske med amerikansk kreol eller så. Alltså att man lånar av varandra och slänger sig med termer. Och det här är såna här saker som händer hela tiden nu. Och mest bland ungdomar, men även bland barn och vuxna så ser vi det här. Och jag ska visa ett exempel. Och det här kan ni säkert inte läsa, men jag kan läsa det för er. Jag får nog stå så här för att kunna läsa. Det här är två syskon som har, de kommer från Somalia. Har kommit var och en för sig till Sverige och blev placerade på olika håll i Sverige. Så deras sätt att kommunicera blev ganska snabbt MSN. Så det här är en MSN-chatt som de har gett mig. Och jag har naturligtvis ändrat deras namn. Och de är vuxna idag. Och så det blev deras sätt att kommunicera med varandra och kolla hur läget var. Och här handlar det om att lillebror Amir ska åka och besöka stora syster Mona som då bor på ett annat håll. Och i den vänstra spalten så har vi då deras chatt. Och i den högra är det översättningen. Jag läser översättningen eftersom jag vill inte prova på att läsa på somaliska. Amir börjar då med... Han skriver ASC och det är en somalisk chattförkortning på Salam Aleikum. En arab eller en från Turkiet skulle inte skriva Salam Aleikum förkortade på det sättet. Så det är typiskt somalisk chattförkortning. Och med den så vill vi, när han hälsar henne så, trots att det är somaliska som är deras gemensamma språk, så när han, att han hälsar med arabiska, det vet ni, det är ju ett sätt att visa. Men jag är ju muslimsk yngling och då är det så här man hälsar. Och så fortsätter han, Assalamu Mona, hur är läget, fast att skriva det på somaliska. Och då svarar hon, jo men det är bra, hur mår du, när kommer du? Och då svarar han, påsklov an imana, alltså påsklov kommer jag. Och påsklov naturligtvis skriver han ju på svenska. För varför skulle han försöka skriva påsklov på somaliska? Det går säkert att uttrycka, men det är ju inte, för dem är påsklov ett svenskt ord och då skriver han det på svenska. Och så fortsätter Mona säger okej. Okay. Okej, okay, det är engelska, men okej okay, tror jag används i de flesta språk över hela världen. Så hittills då har man alltså använt arabiska, svenska, somaliska och engelska bara på den här biten. Fast somaliska är det som är grunden här för dem. Och då svarar han inshallah. Och inshallah då skriver han, jag vet inte om ni kan se det, då är det med arabisk skrift. De har bägge två latinskt tangentbord så de kan inte skriva så lätt på arabiska. Men han, för honom är det viktigt att visa att han är en som kan använda arabiska. Så han har brytt sig om att spara ner från Google olika fraser på arabiska. Så han lyfter helt enkelt in det, har det bredvid och lyfter in det fastän det här är en snabb chatt. Och så fortsätter de på somaliska. Hur mår mamma och barnen? Jo, men de mår bra. Okej, okay, svarar han. Och så säger han, film action har jag hyrt. Film, ja det är ett låneord från engelska. Det är film, det är inte så svårt att förstå. Men action, det är action. Så när han ska säga actionfilm så säger han film, men action på engelska. Det är inte somaliska och inte ett låneord. Och så fortsätter han med ciao. Och jag kan inte se, vet om ni ser, men ciao stavar han J-A-W. Och det är inte så vi stavar det italienska ciao. Det är det italienska ciao. För att ciao använder man ofta, särskilt bland ungdomar, där de bodde i Somalia. Men det är ciao med deras somaliska stavning. Jag vet inte om den är på något vis standard. Och så svarar Mona, okej, ma'asalam. Och ma'asalam skriver hon med vanliga bokstäver. Och här, det här är ett exempel på den här blandningen när de använder många språk. Det här är ju en vanlig deras kommunikationschatt. Men de använder arabiska för att markera att de är muslimer och muslimska ungdomar. Ibland med arabisk skrift, ibland med latinsk skrift. De använder lite engelska, lite svenska, lite italienska och så vidare. Och det här beror ju inte på att de inte kan. Det här är ju ungdomar som just nu går i gymnasiet. Eller här, när de skriver det här så går de i gymnasiet. Så skriver de inte sina texter på gymnasiet. Där skriver de texter på standardsvenska så gott de kan. Får sina betyg och så vidare. Så det är inte, handlar inte om en brist. Utan det här är ett sätt att kommunicera som fungerar för dem där och då. Som de har valt själva. Och utifrån det här... Så kan man fundera vidare på begrepp. Och ett begrepp som jag funderar på ibland det är ju det här med alfabetisering och analfabet.
Det begreppet tycker jag är problematiskt på flera sätt. För det första så blir det problematiskt att det är kopplat till vårt skriftspråk. Analfabet betyder ju egentligen den som inte kan läsa och skriva, och så finns det olika definitioner ibland. Men genom att det bygger på alfabetet så ibland så bedöms den som läser och skriver med andra skriftspråk som analfabeter. Och det blir ju naturligtvis problematiskt. Överhuvudtaget så är det riskabelt att kategorisera människor väldigt snabbt i grupper. Jag skulle vilja säga att om man vill tala om, vi behöver tala om de som ännu inte haft möjlighet att lära sig läsa och skriva, för de behöver vi behandla på särskilt sätt, särskilt inom vuxenutbildningen. Men då tycker jag vi ska säga det, människor som ännu inte haft möjlighet att lära sig läsa och skriva eller som inte kan läsa och skriva. När man kategoriserar så här så blir det problematiskt. Jag har frågat ibland olika, alltså till exempel rektorer på komvux och så, vad menar ni med analfabet? Och då kan jag få svar som ja, den som har gått kortare än fyra år i skolan. Och det blir väldigt problematiskt, för längden på skolgången har inte en särskilt bra koppling med till läs- och skrivförmåga. Det finns många som läser och skriver alldeles utmärkt och aldrig har gått i skola. Det finns många som har gått massor med år i skola och inte kan läsa och skriva. Och dessutom blir det ett problem när vi aldrig använder analfabet i svenska sammanhang när det gäller svenska personer. Då har personerna läs- och skrivsvårigheter eller dyslexi. Och det är problematiskt. Så jag tycker att det är viktigt att vi tänker oss för när vi kategoriserar och att vi använder termer som fungerar. Och när vi till exempel ska benämna grupper eller så. Ett begrepp som jag tycker är ganska praktiskt men som inte går så bra på svenska, det är continuum of biliteracy. Det är Nancy Hornberger som använder det begreppet. Hon beskriver det här att vi behöver utveckla många olika litteraciteter på många olika språk. Och människor som förflyttar sig behöver utveckla sina olika litteraciteter. Och då har hon den här bilden för att visa olika dimensioner som man kan ta hänsyn till. I den snävaste boxen, där har hon utveckling, alltså själva lärandet. Ja, vi behöver ju studera lärandet och skriftspråksutvecklingen. Men det är en ganska snävt syn på skrift, men det är viktigt. Och utanför det, nu är det så mörkt så jag kan inte läsa här, så har vi innehållet. Vad är det man skriver om? Vad är det för innehåll i den text som man antingen skriver eller läser? Och utanför det så har hon vilka medier är det som är inblandade. Och det största är då vilket sammanhang förekommer det här. Det här är ett sätt att se på skrift och skriftspråksutveckling. Och modellen innehåller också en massa dimensioner. För att hon vill framhålla att det finns, man kan vara bra och man kan kunna mer eller mindre när det gäller olika språk och olika skriftspråk. Och att om man behärskar flera språk så är det viktigt att man får utveckla sin skrift på de olika språken. Och det är alldeles naturligt att man har låg skriftspråksfärdighet i något språk och hög i något annat och så vidare. Men hon fäster och betonar också det här att vissa färdigheter betraktas inte som värdefulla medan andra betraktas som värdefulla. Och vi kan ju ta det här med förmåga att läsa och skriva på sitt modersmål jämfört med förmåga att läsa och skriva på svenska. Så är det ofta så att det är svenskan som vi värderar. Jag har ju ofta lärare som pratar om språk. Han har inget språk, han kan inte läsa och skriva. Och språket då är svenska och sen finns det liksom inte andra språk. Då har man ju bara osynliggjort alla de andra färdigheterna. Just continuum of biliteracy är bra som termen fungerar. Continuum är inte så bra som ord på svenska. Multilingual literacy är kanske lite bättre term att använda när man vill uttrycka det här med flerspråkiga litteraciteter. Alltså skriftspråklig flerspråkighet. Men bägge termerna vill lyfta fram det här betydelsen av att man utvecklar skrift på många olika språk. Och där tänkte jag ge tre exempel. Och det här är då tre unga vuxna, unga män, som alla tre kom till Sverige som ensamkommande flyktingbarn. De är idag mellan 18 och 20 år. De kom hit för 3 till 5 år sedan. Och jag tänkte berätta lite kort deras skriftspråkliga berättelser. Alla tre skulle
väldigt enkelt kunna bedömas som analfabeter när de kommer till skolan. Två av dem bedömdes som analfabeter när de kom till skolan. Men jag ska berätta lite kort deras skriftspråkshistoria. Den första är Omar. När Omar växte upp var det krig. Det gick inte att gå i skola. Han är uppväxt i Somalia. Familjen var inte urfattig, men de hade absolut inte mycket pengar. Men det mesta fungerade inte och skolorna fungerade absolut inte. Men han hade en farbror som hade bott i Frankrike och hade kommit tillbaka från Frankrike och som var lärare men inte kunde jobba som lärare. Den farbrorn organiserade läs- och skrivundervisning i hemmet. Så han hade skola med barnen och även grannbarnen fick komma in. Så de organiserade skolundervisning i hemmet. Och det var riktigt organiserat med svart tavla och de satt och skrev med sina plattor och precis så som det brukar vara i skolan. Men den var i hans hem. Så han har formellt aldrig gått till skolan, men han lärde sig läsa och skriva. Det gjorde inte alla andra barn. Det var ganska många som inte lärde sig läsa och skriva. Så han kunde stila bland kompisarna. Han gillade fotboll och det gjorde alla killarna. Så när man fick ta på en tidning så kunde han läsa fotbollsresultat och fotbollsreportage. Så det gjorde han med kompisarna och fick lite pondus. Och sen var det så att man också ibland behövde skicka små kärleksbrev till flickor och fick tillbaka kärleksbrev från flickor. Och det ville man göra även om man nu inte kunde läsa och skriva. Så då gick man till Omar och sa, kan du skriva det här brevet åt mig? Och sen när flickan skickade tillbaka brevet, då kom man till Omar, kan du läsa det här brevet åt mig? Och Omar var inte så där väldigt snäll kompis. Så när det var kompisar som han ville jäklas med lite grann, då skrev han kanske något fult ord till flickan. Att han vill göra det och det med dig. Eller när brevet kom tillbaka så kunde han ju läsa, hon tycker att du är en tjockskalle och knäpp i huvudet och sånt där. Så han kunde verkligen använda sin makt när det gäller skriften och fick sig en position där på gatan som han tycker är ganska roligt. Han har kommit sen till Sverige och han har lärt sig, han har gått igenom gymnasiet och klarat av det hela. En sak som han tyckte som var lite sorgligt på gymnasiet, sa han, var det här att när jag skulle skriva så tog det så mycket längre tid. Det går inte att komma ifrån, det tar så lång tid. Så när proven var tidsbegränsade, då hade jag inte en chans. Vi skulle skriva prov i historia. Och när det hade gått 2 timmar så sa läraren, nu är tiden slut Omar, du måste lämna in. Och jag kan ju inte sitta och skriva samma ord hela tiden. Så jag måste ju växla om och variera mitt språk. Och då har jag inte en chans. Jag kunde jättemycket om andra världskriget, men jag hann inte skriva ner det. Så det var en sån där sak. Han klarade skolan ändå. Men det var ledsamt att det blev så. För honom hade det, han hade velat haft bra på just det här andra världskrigsprovet. Hamid, han växte upp i Afghanistan. Och där gick det inte heller att gå i skola. Men när han såg att det inte kommer bli någon skola, då började han fråga sina föräldrar. I det hemmet fanns det böcker. Pappan var historiskt intresserad. Det fanns historiska böcker, det fanns samhällsvetenskap, det fanns tidningar och så vidare. Böcker om samhällsfrågor. Så han frågade pappan, lärde sig. Och hans första böcker, det blev alltså dagstidningarna, eller nyhetstidningar och böcker hemma. När han kom till Sverige så blev han placerad i en grupp som var analfabet eftersom han inte hade gått till skola. Men det var så att han kunde läsa och skriva både på dari och på farsi. Och ganska snart, det tog honom bara någon vecka, så började han kunna använda mobilen för att skicka och ta emot meddelanden på svenska. Det var faktiskt lättare att göra det i skrift, för då har man ju mera tid på sig än när man sitter och ska formulera sig muntligt när man är nybörjare. Så för honom var det lättare att börja skriva. Så svenskan, när han skulle komma ner med svenskar, då var det sms-meddelanden som var det bästa för honom. Han använde sen, han kom hit som 13-åring och han hade kände en stor plikt när han kom hit att han hade förlorat sina föräldrar och sina syskon. Så han ägnade sina första 5 år i Sverige åt att skaffa sig ett pass. Det innebär att han ska ta sig till Norge. Det innebär en enorm process för en 14-åring som han var då att själv ordna det här med pass. Han lyckades med det. Började åka, resa till olika länder, kommunicera via digitala medier. Och på 5 år så letade han rätt på sina föräldrar som han hittade i Pakistan. Han hittade sina syskon i Iran. Han har byggt ett hus till sina föräldrar i Kabul och flyttat dem tillbaka dit. Och han har ordnat skolgång till sina syskon i Iran.
Det här har han gjort mycket tack vare digitala medier och nästan helt och hållet med hjälp av skrift. Ibland har han fått åkt dit, men det mesta har skett, mycket av det här har skett genom skrift. Han är en av de som betraktas som analfabet när han kom hit. Han blev också snabbt politiskt engagerad här i Sverige i ett ungdomsförbund och har bland annat varit med om att skriva en motion som har gått ända upp till högsta partikongressen på nationell nivå i Sverige efter bara något år i Sverige. Och det är ju för honom väldigt viktigt. Ali, den tredje, han kommer också från Afghanistan, talar Dari. När han var 8 år så sa hans mamma att du får ge dig iväg till Iran och försöka jobba upp lite pengar för det här går inte, vi har det för det är eländigt. Han gav sig iväg som 8-åring till Iran. Lämnade mamma och småsystrar, började med att sälja skräp. Han samlade skräp och sålde. Efter några år hade han jobbat sig upp så att han kunde sälja sjalar. Så han blev ganska bra på det här med matematik. Men det här med bokstäver hade han aldrig möjlighet att lära sig. Så när han kom till Sverige sen, det tog honom från att han sen lämnade Iran och till Sverige så tog det 4 år hans resa. Så det var en väldigt dramatisk resa. När han kom till Sverige säger han, jag kunde inte läsa och skriva, jag visste inte. Jag visste att det där är bokstäver, jag kunde se skillnad på arabisk skrift och engelska, men jag visste inte hur det fungerade. Så säger han själv, så jag blev placerad med dem som inte kan någonting, för jag kunde ju ingenting. Då hade han alltså försörjt sig själv sen 8 års ålder och tagit sig själv till Sverige, men han beskrev sig själv som någon som inte kunde någonting. Han jobbade väldigt hårt. Så efter 2 år kunde han börja gymnasiet. Efter 3 år idag har just börjat 2 år i gymnasiet och tagit sig dit från den punkten att han, som han säger själv, inte kunde någonting. Blev placerad när han kom till Sverige i en fosterfamilj. Och därför fick han inte modersmålsundervisning för man hävdade att språket var inte levande i hans hem. Så han har aldrig fått modersmålsundervisning. Jag är tacksam för det. Jag höll på att gå i taket när jag hörde det. Men han visste ju inte det. Utan man sa från skolans håll, språket är inte levande i hans hem. Så han behöver inte modersmålsundervisning. Han kan idag läsa och skriva svenska. Kan klara det som man bör göra på gymnasiet. Han har ingen som helst kunskap när det gäller läsa och skriva på arabiska. Eller överhuvudtaget, han kan inte läsa och skriva på sitt eget språk. Han har ingen som helst kontakt med sina föräldrar, med sina släktingar, med sitt förflutna. Han är inte ute på nätet därför att han kan inte klara den här typen av chattkonversationer och så vidare. Och där ser jag att här har ju skolan brustit väldigt mycket. Han har alltså blivit avskuren från möjligheter att hålla de här sociala kontakterna som för de andra killarna är enormt viktiga. De är mer aktiva på sociala nätverk och så vidare. Han har inte de möjligheterna. Han är hänvisad till Sverige och svenska. Han spelar fotboll så han är med där. Men som sagt, han tappar väldigt mycket av gemenskapen med de andra jämnåriga som har kommit hit. Därför att han inte kan vara ute där. Därför att hans skrift helt enkelt är begränsad till svenska. När man tänker på skriftspråksundervisningen för vuxna så tycker jag att det är väldigt viktigt att tänka på funktion. Vuxna är väldigt rationella. Jag skulle säga att det är extremt få av de som kommer hit till Sverige, särskilt som flyktingar, som har ett brinnande skönlitterärt intresse. Det är i alla fall min erfarenhet. Vi har ofta ett starkt skönlitterärt intresse, vi som lärare i skolan, och det finns mycket gott med skönlitteratur. Men det kanske är, för många har nog en mer pragmatisk syn på det här med läsning och skrivning. Och särskilt när jag tänker på hur otroligt svårt det är att få upp en sån förmåga så att man kan läsa skön. Jag kommer aldrig kunna läsa arabisk skönlitteratur, jag har gett upp på vägen. Men titta på vad vi kan använda skrift till. Det här är några av de funktioner som skrift kan ha. Skrift har stor betydelse för ekonomi. För att planera vår ekonomi, för ekonomiska frågor, kontrakt och sådana saker. Uttaget saker som har att göra med ekonomi så har skrift väldigt stor betydelse. Och då är ju skrift ofta i kombination med siffror. Religion, där har skriften stor betydelse för många. Ni förstår ju säkert att Ali inte har något muslimskt anknytning heller nu eftersom han inte kan läsa och skriva arabiska. För minnet, alltså för att komma ihåg saker och ting, är skrift väldigt bra.
anteckningar av olika slag. Och även för att skaffa sig information, alltså meningsinformationsutbyte, lagra information, hämta information, så är skriften väldigt viktig. Som medborgare, inte bara i Sverige utan även i Afghanistan, så behöver man ha en skriftspråksfärdighet. Och det är kanske en orsak till att Ali inte är intresserad av att åka tillbaka till Afghanistan. För där skulle han inte vara så mycket. För lärande. Jag pratade om den här situationen. Vi använder skrift otroligt mycket för lärande. Och så mycket så jag kan upprepa det säga. Upplevelser. Mycket upplevelser kan vi ha via skrift. Poesi, sångtexter och så vidare. Att kunna ta till oss sköna, vackra värden via skrift. En sak som vi inte använder så mycket i Sverige men som man använder mycket i den muslimska världen, att man, det är kalligrafin, alltså att skriva saker vackert. Man avmålar ju inte till exempel Mohammed och Allah och så, men man kan skriva Allahs namn i form av en svan eller Mohammeds namn i form av en någonting vackert. Så att man, kalligrafin är väldigt välutvecklad där, och där skulle vi kunna lära oss mycket. Emotion överhuvudtaget, att använda skrift för att uttrycka känslor eller att få upplevelser av andras känslor. För estetiska behov, ja, där kalligrafin är ett sådant exempel, men alltså skrift i kombination till skönhet och så vidare. Så där skulle jag vilja tipsa er som jobbar med de här personerna som faktiskt är tvungna att lära sig läsa och skriva fastän det är så otroligt svårt och kräver så otroligt mycket. Försök att hitta motiv för dem att använda skrift. Att hitta naturliga sammanhang där de har glädje av skrift. För det är ju bästa motivationen, vare sig man är barn eller vuxen, att det finns en anledning att lära och skriva. Det var väl därför jag gav upp med arabiska. Jag hade inte den enorma motivationen för det, för jag klarar mig så bra ändå. Men om man bor i Sverige så behöver man kunna läsa och skriva bra. Så försök att hitta starkt motiverande skäl för personerna att använda skrift. Och då är just det här att titta på funktioner. Vilka funktioner är det som är viktiga eller intressanta för den här personen? Och då tackar jag för mig där. Tack så mycket.